Hallå gänget och varmt välkomna tillbaka till Carl Deman Dogleg Höger. Det är dags, ni har sett rubriken. Det är den första tävlingen på kanalen. Vi är på Borås GK och jag är inbjuden hit idag av golfturen. Jag kommer berätta mer av dem, om dem sen. Men det är en tvåmanna scramble på södra banan. Jag har med mig min bästa polare, bestman, Alexander Kinde. Vad har du för handicap nu Alex? 23. 23. Jag ligger på 10,7 nu tror jag. Vi får 10 slag i alla fall. Ja, vi ska spela 18 hål, tvåmanna scramble. Det ska bli jävligt roligt. Förhoppningsvis har vi tur med vädret också. Första hålet, en par fyra på 281 meter. Motvind, jag tänker en järnfyra. Jag kommer börja slå ut, så ser vi hur det går. Så får vi se hur aggressiv Alex kommer vara sen. Men tack för att ni har trillat in. Glöm inte att tumma upp, subscriba på kanalen och sätt på ringklockan så ni får notis när jag släpper en video. Nu kör vi. Höger. Kom in då. Håll. Vinden drar lite dit också. Den kan vara lite mycket, men vi har, jag tror det är en spel i alla fall, Alex. Vi är igång. Kör vi. Ja, min är med där. Jag vet inte om inte den var för lång. Jag träffar den bra, men jag tror den är på ruffen på vänstersidan där uppe. Men det är så här, det är 18 hål, tvåmanna scramble. Vi måste välja 6 utslag var. Så vi får se, det lutar väl åt att vi tar min på första här. Beroende på hur det ser ut här uppe nu när vi kommer upp. Men ja, det är södra banan, det är en par 69. Den är lite kortare än den norra. Jag har inte spelat någon av dem innan, inte du heller va? Nej, det är första gången. Ja. Oj. Det är blött, det har regnat mycket. Där ligger den, det är nog din liksom. Det är nog din skulle jag säga. Är det? Ja. Ja, vi är i ruffen. Bra avstånd ändå, 104 meter. Lite motvind. Stort jävla vattenhinder innan. Det är en klubblängds lägesförbättring överallt, men man får inte byta spelfält såklart. Så vi är ju i det lite högre här. Men typ, här skulle jag säga Alex. Ska du eller jag börja? Det är bättre att jag börja. Ja, gör det om du vill. Vad tänker du för klubba då? Pitch eller 54? Pitch. Det är motvind, ja. Ja. Ja, det känns som... Åh! Håll! Såja, det är min häst! Såja! Det är min häst! Den är så bra! Ja, viktigt. Fan, vad fin båge! Ja, den var god. Rätt riktigt klubba. Bra, Alex. Pitcha rätt. Ja, jag testar en 50-gradare då. Ja. Så försöker jag vara lite... Din är bra. Ja, men bara lite aggressivt. Exakt, jag tänker det. Nej. Studsa. Oj, den är lång. Den var lång, men du fick inte upp den. Nej, det gör skiten. Vi är med. Skitsamma, fan, Alex levererar. Bra. Vi är på green. Bra, Alex. Ja, men det är fan, det är viktigt. Vi har ändå... Birdie-läge. Ja, det är svårt att se hur många meter det är, men det känns ändå som att den ligger jävligt bra. Ja, den är perfekt i längd, tror jag. Kolla, den är fin, Alex. Ja, det är det. Lite förbi och bra. Ja. Slår jag bort en triple track direkt här nu. Jag gick över och ner i skallade vägen. Ja, det är nog en bunker där. Ja, men jag tror jag gick över. Ja, den kanske gick mer vänster. Ja, jag vet inte. Ja. Vi ser. Jo, den ligger i bunkern. Den gör du, va? Mm. Du tar min, eller? Kolla. Det ligger ner. Lite nedförsläge också. Ah, ja, men det här är ju... Det ser fint ut. Veckan. Fin green. Jättefin green. Vi drar direkt. Alla gör det som är med på kanalen. Alla förutom jag. Okej, det är lite uppför hela vägen. Ska vi köra att du börjar putta eller? Jag kan börja. Jag försöker hålla den lite vänster tror jag. Det är ganska lång putta alltså. 8 meter liksom. Ja, för birdie direkt då. Vi har slag på det här första hålet också. Det är index 7. Och vi får 10 slag ihop. Det är så bra linje va? Den är så bra Alex. Kör. Åh, vad bra putt. Ja, bra. Gött. Då kan jag hålla den lite mer vänster nästan. Jag behöver markera den. Den har vi ju, eller? Ja, du bara går för det. Den är klar. Då är jag lite aggressiv nu. Ja. Den ska förbi. Den ska förbi. Nej, för mycket höger. Längden är bra, men den är lite ner. Kör vi din Alex. Vi kör här. Får jag äran? Ja, det är klart. Ditt hål. Nu duffar du. Svimmar. Blodsockerfall så. Nej, jag ska inte störa. Nej. Så ja, minus 1 direkt. Netto birdie. Vilken gubbe man har med sig. Oj. Bra Alex, fan vad bra. Kör vi.
Jättefint inspel, bra putt. Och ett utslag har vi tagit på mig då, på första. Ja. Men det här är bra. Bra med par på ett hål där vi har slag. Vi hade slag. Ja, vi hade slag här. Ja, det är 3 poäng direkt. Riktigt bra. Fin start. Åh, det är så viktigt med en god start. Du, alltså, känner du lite nerver? Ja, jag vill inte säga något. Men jag gör det. Gott är det. Skönt par på första. Dags för hål nummer 2 nu. Det är en par 3a. Ett kort hål som inte är så kort. Det är 153 meter till flaggan, men det spelas 158 idag. Jag tror det stod att det var 147 meter till mitten på green. Så uppför flaggan ser ut att vara i alla fall mitt på och en bit bak då säkert. Alex, du börjar. Ja. Vad slår du för klubba? 7, va? Ja. Kör. Eller 6a? Nej, nej. Gå på känsla. Blir en 7a. Jag gillar det. Kom in då. Kom in, lite mer. Ja, den droppar ner där precis i trädet. Ja, men den ligger nog tufft där. Lite mycket hög gick den. Ja. Men den är med i alla fall, eller? Längden var väldigt bra skulle jag säga. Så jag tror nog inte du ska slå. Jag har en 7 också, ja. men är den med? Det spelar ingen roll, för jag kommer inte byta klubban då. Nej, jag tror inte den är med. Okay. Jag såg vart den ramlade ner, men det blir nog tufft där. Ja, vi ser. Den kom inte in tillräckligt mycket. Nej, den var spikrak. Jag slår också en 7a, tänker jag. Limma nu hade varit gott. Den är bra, Kalle. Var rätt längd då, snälla. Den är mot pinnen. Och upp. Så då. Upp. Ah, det rullar tillbaka ner lite. Ja, men det är bra, det är bra. Det var ingen fullträff. Nej, men det är riktigt bra ändå. Bra, den är ju mitt på. Gick verkligen mot flaggan. Den är mitt på. Vi kan lösa ett par. Jag är nervös, jag vet inte varför. Ja, men du, det där, med tanke på att jag är lite borta där så är det jävligt gött att ligga på grön. Ja, det är bra. Synd att inte den orkar hela vägen upp. Ja. Den blir fan bra. Ja, riktigt bra. Det blir ett bra skitslag. Jag typ halka och träffa dåligt och grejer, men den var på väg i raka vägen mot pinnen. Uppförsputt. Ja, jag låg längst bak. Ja, man hade velat vara uppe på den platån alltså. Var det din nedslaget där? Eller var det här var jag, så rullade jag upp lite, upp på kanten tror jag, och så ner. Här tror jag min damp ner. Ja, jag rycker flaggan. Då blir det mitt utslag här också, Alex. Ja. Det spelar ingen roll. Du kommer limma fairway snart. 300 meters driver. Okej, upp för hela vägen. Lite lutning, va? Ja, jag håller den lite höger. Får köra. Kör. Det var ingen bra träff. Nej, det gör inget. Gör så här. Gör inte som jag. Jag kommer hålla linjen mot peggen. Och så slå på den lite mer då såklart. Kör då. Nej, den är kort också. Det var ett bra linje tror jag. Ja. Då kör vi min där då. Den här har vi i alla fall. Men fan, kort. Det är lite trögt nu. Det är jag som ska sänka alla parputtar då. Mm. King. Par, fan vad skönt. Åh, vad gott. Gott. Bra, Alex. Fint. Paret, det tar vi. Par, det tar vi. Okej, skönt. Då har vi 2 utslag med i alla fall. Nu har vi två par färdiga. Det är gott. Och lite servering på hål 3. Hål nummer 3 nu, ja. Tjena! Hallå! Rakas drive. Hål nummer 3, vad har vi här då? Det är rakas drive, stod det. Oj, nu ska jag slå. Ja, hål nummer 3. Här har vi lite tävling också då. Tävling i tävlingen, va? Rakas drive. Det ser exotiskt ut. Vad är det för något? Vad kan man... Absolut, ja, men här kan ni ju då... Vi kommer från en resebyrå som kallar sig paketresor. Okej. Okay. Så idag presenterar vi Mauritius och ett hotell där. Ja. Och precis på det hotellet som heter Paradis på Mauritius kan man vinna 5 hotellnätter. Oj. För 2 personer. Oj. Ska vi åka då? Så då får ni slå rakast också. Det är rakast. Okej, är det någon som har varit rak hittills? Är vi andra bollen som kommer eller? Det är tredje bollen. Tredje bollen, okej. Okay. Men sen, vinner ni ingen resa till Mauritius så kan ni åka på yachting istället i Medelhavet eller Karibien med Sea Dream. Okej. Okay. Och hoppa av lite här och var och spela golf. Så det är också kul. Så ni kan välja. Det är bra priser, helt enkelt. Ja, väldigt. Hur har det gått för de tidigare då? Är det någon som har varit rak? Ja, ni får kolla med väldigt bra. Oj, den är jättebra. Den är rätt på där. Det är den mitt i där borta, ja. Mot bunken i linjen liksom. Ja, exakt. Åh, herregud. Du ser ju snöret här. Ja. Ja, det är väl. Den är nog nästan rätt på. Det är en väldigt bra drag. Väldigt nära i alla fall. Jag har vunnit en gång tidigare på en tävling. Då vann jag en dammsugare och en grill. Ja, men det är väl också bra. Det här känns snäppet. Det är lite skillnad. Ja, det blir nog populärare om du tar med någon till Mauritius. Ja, exakt.
Ja, men det är spännande. Jag som får åka, va? Ja. Det är inte sant. Nej, nej, det blir vi. Det blir vi. Vad har vi här? Hål nummer 3. Det är en par 4 på 360 meter. Oj, det är index 1. Ja, men alltså... Ja. Ska jag börja, Alex? Det är nog bäst att jag börjar, va? Ja, okej. Okay. Du börjar. Eller vad tror du? Ja. Vill du börja så får du börja. Nej, kör du. Vi delar ju på priset ändå. Ja. Sånt som händer. Det är sånt som händer, va? Fan vad den flög upp. Drack du dem innan? Ja, jag tror det. Vi kör den efter. Nej, den var ingen bra. Det är lugnt. Okej, Niklas. En är borta. Den är, men jag måste ju slå drive här ändå. Ja, rakt hade ju varit gött. Kom in då. Kom in. Vilken båge det är. Så ja. Kör. Den blev väldigt rak. Ja, men den är inte på snöret. Nej, men... Men den är med, den är kort. Nej, bra Kalle. Slicen är här idag igen. Save the day. Jag vet att det var nära att Fink slog ut det här. Ja, det var ju så jävla dålig drive alltså. Men den blev jävligt bra. GoPro kommer skaka lite här i kameran. Eller bilden kommer skaka lite för det är lite skakigt. Oj, då låter det. Nej. På riktigt. Oh. Över axeln. Alex boll höll på att träffa en annan. Över axeln på den gubben. Han står och äter en nektarin. Min är med i alla fall. Fan vad dålig drive. Så fort det blir att man kan vinna en resa till Mauritius. Som att den brukar vara bra. Den var riktigt bra på ranchen förut. Ja. Jag tänkte att vi åker fram så ligger någon där. Du stod med en nektarin så. Du bara. Vi ska spela tävling med dörrarna. Du bara. Jag såg det. En nektarin i munnen. Jag såg bara det går fram i dig. Du bara, ja, jag kanske borde ropa. Nej, den susar över min axel. Det här, så han sa men du, jag är ju fan nära snöret. Ja. Kolla här. Okej, 150 meter exakt i flaggan. Den ligger mitt i det här. Vad fan bra. Kolla nu. Bunker höger. Vatten vänster. Och vatten bunker innan, vatten vänster. Och bunker höger. Lite mot. Börjar du Alex då? Ja. Vi är med i alla fall. Vad mätte du? Den dåliga driven blev bra. 150 spelas 152. Nej, min headcover. Där. Kör du så länge. Jag kör 7. Bunken är innan också va? Ja, jag kör 7. Okej. Okay. Jag kör 7. Bra slag, lite mycket vänster då. Sitt där. Håll. Sitt. Den är bra, ja, fin. Bra. Du, det var rätt klubba. Mm. Tror jag. Ja, det var det. Träffar den bra där du? Ja. Fan, du drar ju. Nej, men 7 var, det var rätt val. 6. Jag tar 7. Det ser ut som att den rullade ner där, men jag tror den borde ligga i greenkant i alla fall. Så jag tar också en 7. Kör. Kom in då. Bra. Kör då. Bra länk, Kalle. Ja, det ligger bredvid varandra. Ja, bra slag. Lite snett. Ja, men det är okej. Bra slag. Det är bra. Vi är med. Det är en par... Par 4, svåraste. 4. Ja. Index 1 är det. Vi har ju slag här. Mm. Hålet var 362, står det. Men det var nog rätt klubbval alltså, längdmässigt. Ja. Oj, en är på greenkant. En lite långt bara. Men... Lite lång, ja. Jag tror det är min som är, jag tror det är din som ligger här på greenkant. Min är lite lång, tror jag. För din såg vi ju studsa lite där, va? Vi tar din här, Alex. Det är du som ligger på kanten. Ja. Gick lite långt. Den har vi studsat ner. Jag slog också en 7. Ja. Jag tror det är ganska rakt, Alex. Ja. Vi låter flaggan vara i, va? Ja. Sitt. Ja, lite hård. Håll lite mer vänster än mig där då. Exakt. Den tryckte jag på väldigt bra. Så... Ja, den var lite hård, ja. Men... Oj, den är stenhård. Sitt. Aj. Ah, det var svår. Ja, det var inte så lätt därifrån. Men... Vi kör min där, va? Vi kör din, ja. Tufft. Pressat, vi hade varit så jäkla gott om vi kan lösa ett par här alltså. Vill du börja igen eller? Uppför hela vägen.
Åh, du är så fin! Så jävla gott. God du är. Fan vad gott! Fan vad bra! Oh, vilken partner! Den gjorde varvet viktigt i. Par. Viktigt par. Den gjorde varvet i. Vilket par! Du är tre raka. Ja, det är så gott. Vi är minus två. Oj, skrik vi. Vilket putt du gör. Du låter mig slippa också. Fan vad skönt. Bra Alex. Bra. Men du hade linat den riktigt bra. Åh, vad skönt. Våra första puttar där, båda var ju inte... Man bajsar ju ner sig efter dem. Nej, det var skönt att rädda där. Åh, det är så bra. Par igen. Det blev ingen Maldiverna, men så här är det golfturen som har bjudit in oss idag. Det är ett golfresebolag som styr resor till i stort sett hela världen. Ni ser ju hur vädret är nu. Är ni sugna på åka någonstans så är det dem ni ska ringa. Det kan vara allt från kompisresa, familjeresa, men det är ju mycket golf som sagt, och annat. Så att, hör av er till dem. Det är bra gubbar. Stabil start, tre raka par och vi är minus två. Hål nummer fyra nu, första par femman. Dogleg höger, det gillar vi. 485 meter. Kinder, du börjar. Du slår drive. Ser vi hur det går. Tar vi ett beslut därefter, men jag vet att jag litar på det här. Så nu kör vi. Niklas, du vet att vi delar ju på alla priser. Vinner som lag. Tum upp videon. Ja, mot det, jag tror linjen är bra mot det lite ljusa trädet. Ja. Höger om de två björkarna där. Håll. Jag tror den är med, va? Ja. Där, ja. Den är med, va? Ja, den är med. Nice, då slår jag den också. Den ligger i ruffen där, precis. Det är ett litet dike där. Typ. Bra, perfekt. Men den är okej. Okay. Bra, Alex. Okay. Bra. Då behöver inte jag hålla tillbaka. Nej, nej. Kör på. Peggar upp den lite. Det är lite mer vind. Ja, det är bara att trycka på. Kom igen. Men vi vill ju hellre ligga vänster. Exakt. Så ja, kom in då. Det är en bra drive, men den är för mycket vänster tror jag. Den kan vara för lång alltså. Den träffar jag svinbra. Ja, det var ett jättebra slag. Jag har fått bort slicen lite om jag tar klubban lite närmare, eller armarna lite närmare magen. Den har varit borta lite, förutom på förra hålet då. Mm. Men jag tror den är med. Vi ser. Ja. Men som du säger, om... Hur frågar ni om din är lång? Ja, jag tyckte jag hörde lite till. 216 meter var det till. Ja, då är den för lång. Jag träffade den jättebra. Den var ju rak. Ja. Jag tycker ändå vi åker upp på Ferro och ser vart hålet är. Vi åker mot min först. Ja, vi åker mot det. Så ser du som du säger, om vi kan gå in på två på min, då tar vi den. Kan vi inte det, då kör vi din. Om den här har gått förbi här och ligger... Ja, men du, din är nog inte... Där är den. Där är den. Den har gått i träden och droppat ner här då. Ja. Men då kör vi din, Alex. Ja. Kalle, 233 meter kvar. Jag har gått i träden och droppat ner här. Här ligger den bra. Mm. Börjar du då? Vi ligger där. Ja. Vi vill ju slå ändå med trälinjen. Exakt, men börjar du? Ja. Och så ser vi. Vad säger klockan? 220 meter. Till mitten? Till green. Ja, okej. Ja. Ska du spela fram det då eller? Ja, det är väl bäst va? Mm, vad tar du? Alltså det räcker att du tar en pitch eller nio eller något alltså. Ja, jag håller en sjua. Du väljer själv, men egentligen alltså om vi har 220, ja gör det. Någon, åtta kan nog vara bra. Då har vi inte så jobbigt avstånd in liksom. Jättebra slag. Perfekt. Den var inte lång då? Nej. Ja, den är med. Den är bra. Den är jättebra med. Alex. Snyggt. Bra. Gå ännu mer. Jag ville faktiskt gå mer höger såklart. Men den gick ju rakt. Ska jag testa att gå lite för det? Skitsamma. Kör så ser vi. Ska jag testa att försöka slå typ en... Kör hybrid typ eller spoon? Jag testar en järnfyra. Och så lite medvind är det ju, ja. Men jag når ju inte på det. Men den kan nog lägga sig bra om jag får en liten god båge. Jag vet ju, jag har aldrig spelat det här hålet. Men... Nu går jag aggressivt så den här kan gå hus om. Din är med. Ja. Nej, den blir rak. Ja, det är bra slag alltså. Men den är för rak. Den ligger bra. Vi ser. Det är okej. Okay. Två raka slag. Kul att jag slicear när jag ska slå rakt. Och slå rakt när jag ska slicea. Ja, men det är skönt också att vi tar ett av mina utslag. Exakt. Tre, ett har vi då. Ja, jävligt fint skick på banan alltså. Ja, helt otroligt. Ja. Oj. Den är fan, det var tur du tog en åtta du. Och du är en massa träd. Där ligger den. Det är nog du. Är det min där då? Ja. Men du, då får vi kolla. Mm. Jag tror vi ska ta min Alex. Vi går fram och kollar, det är ju fan vad träd. Men din är här. Ja. Du menar den här? Ja. Den klarar sig här. Ja, 96 till flaggan. Vi kör denna va? Ja. Kolla de två träden som är rakt mot flaggan. Så jag funderar, jag tar en 54 eller 56.
Det beror på hur högt upp jag vill ha den. Jag skulle säga en 54 då. Eller hur? Ja. För det funderar jag också på att slå. För det är ju, man kommer ju typ behöva gå över de träden. Ja, det... Det gör inget om vi skulle bli lite korta heller om green liksom. Bara vi är över de jävla träden. Det är bara att köra. Tredje slaget här nu då. Åh, det är mycket vänster. Ja, det är mycket vänster. Det är bra slag. Åh, nej men kommer in! Åh, den studsar på träden och in! Ser du den Niklas? Den är ju fan pin high! Du gick i grenen! Nej! Alltså, ah, fy fan! Det är så bra Alex! Spela med träden. Ja. Jag kör samma klubb, jag kör 54. Då kan jag ja, gå. Men där, det är där man ska ligga. Ja, det är där man ska ligga. Det var något sånt jag tänkte där. Ja, det var något sånt. Vad händer? Den kommer rakt in höger, pin high. Längden tror jag var rätt. Ja, ja. Det var bara att jag... Där kan inte studsa bättre. Är det kort, va? Kom för mycket under den. Men jag tror den är bra, va? Nej, lite kort. Ja, lite kort. Ja, jag kom ändå... för mycket under den där. Men din ligger ja, fint, fan, Alex. Det ligger bra. Fan, vad jättebra. Gött. Alltså, den studsar in så. Ja, det. Så jävligt. Nej, det är otroligt, Alex. Ja, det är så bra. Kom igen nu. Du älskar att spela med träd, ju. Jag älskar naturen. Det är birdieputt. Du tog i de grenarna och så studsade du igenom inåt, typ. Här landar jag. Till och med laga. Nu ska du hellre förbi, för då får vi en uppförsretur, liksom, om du skulle missa. Så vi inte får nerför på returen där, liksom. Ja. Åh, det är så bra putt, Alex. Fan, bra. Den kom lite och sen rättade den ut sig lite igen, ja, där. Så det är nog rätt rakt då. Rätt rakt, verkligen. För nu höll jag lite höger. Såg du? Ja. Då kan jag gå för det. Ja. Så markera din bara. Nej. Kör. Vad gör jag? Det är det. Jag sket ner mig. Jag är inte ens halvväg. Jag är så skakig. Ja, men det är lugnt. Vi har den här. Fan, fine dining igår. Vill du... Nej, kör du. Du för fan, det är ditt hål, det är träden och bra putt. Sju fräsch. Vad är det där? Sorry Alex, så får jag inte göra. Nej, men vi sätter din den. Är färdig typ. Och så kommer jag dra den halvvägs. Så. Ja, Kalle, vi måste bara i med den här, va? Ja, den här har du. Turkish Airlines. Han är så stabil! Ja, det är så gott. Gott. Par. Du älskar tävlingar. Jag älskar par. Du, hur många runder har du spelat i år? För många. Nej. För få. För få, ja. På riktigt? Ja, verkligen. Ja, men... Nej, det där var skönt. Närspelet är ändå... Nej, det är ditt hål, Alex. Han var bra. Den där putten är inte bra för mitt självförtroende. Trädet och alltihop. Och men ditt utslag... Nej, det var... Det är ditt hål. Riktigt bra. Bara par än så länge. Alltså, helt ärligt. Det är faktiskt jävligt gött. Och vi har ändå haft birdie-chanser. Ja, vi har. De kommer ju gå i snart. Spelat bra. Femma och A då. Mm. Och vi hade slag där också. Vi har tagit då tre hål. Vi är minus tre på fyra hål. Ja. Riktigt bra. Hoppa in, Niklas. Yes, par hela vägen. Det är stabilt. Dags för hål nummer fem nu. En kort par fyra på 235 meter. Jag kommer inte åt den med kika för den är rakt över här på vänstersidan. Ni kanske ser bunken där borta framför green. Det är typ 10 meter vänster om den. Så man kan gå för det här. Alex kommer börja. Vad slår du? En järnsjua. Järnsjua, det är bra. Ja. Så ser vi hur det går, så kanske jag testar att gå för det sen. Vi får se. Men det är nice. Det känns bra. Ja, det är bra, Alex. Ja. Räcker så. Perfekt. Den studsar lite vänster. Den är med. Det är ändå okej. Okay. Jag testar. Ja, gå för det. Det var bra. Det var lite toppar. Eller jag träffar inte den helt rent. Men nej, men det räcker så. Den är med. Okej, okay, kul. Då får jag testa att gå här då. Gå så långt bort höger du kan för att se om du kan följa där då. Jag testar aldrig. Har du en drå, Kalle? Va? Har du en drå? Nej, det har jag inte. En gång har jag haft det på kanalen, tror jag. Hål 1 på Santa Ponsa. Men jag försöker gå rakt över här nu. Slår jag den som jag slog på förra hålet så borde den nå i alla fall. Wow, Kalle! Över bunken då. Kör! Jag får köra, tror jag. Oh, den är på green! Den är på green! Den är på green! Han kan driva! Det var han kan driva! Fan vad gött. Vilket slag, den är mitt på green! Fan vad snyggt! Wow, igelputt! Den är mitt på green! Vad händer?
En god fade var det faktiskt. Äntligen, det händer inte ofta på kanalen alltså. Den är mitt på green i klass. Fan, nu spelar vi bra. Riktigt bra. Den är mitt på, den bara flög. Nej, det var sjukt slag alltså. Åh, oh, vad skönt. Där ser man min, den är mitt på. Ja, den är mitt på. Oj, oj, oj. Ändå är det en rolig flaggplacering. Verkligen tuff alltså, längst till vänster. Men det är ju rätt egentligen. Det är en jäkligt bra chans för birdie i alla fall. Oj, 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 oj. Han har bite i driven, gubben. Den har stannat här. Säg någon som slår driver med bite. Nej, fan vad bra. Den är pin high. Nej, det är så bra, Kalle. Men det här är ingen lätt putt. Nej. Kolla nedslaget, inte. Det är helt sjukt. Den har bara gått till vänster en meter. Hur är det möjligt? Ja, men det är helt perfekt att han gjorde så egentligen. Men annars... det är mjukt, alltså det är mjuka griner så att det är väl därför. Har du lagat det på dig? Är det här? Ja. Vill du köra först eller vill får du jag göra det? Ja, det är klart du får. Igelputt. Jag tänker att jag puttar så jävla dåligt för det också. Så att, ja, men kör du. Jag kan lika väl börja så kan du sänka den sen. Gör det. Kalle, vi har igelputt så ändå bara försöka lägga oss nära. Ja, exakt. Alltså vi behöver inte vara giriga liksom. Nej, nej, nej. Vi ska läsa den här. Vi har ingen kö bakom. Men den kommer falla rätt mycket tror jag. Gör den det om du har fart här? Men det är att den rätar ut sig lite ditåt sista. Ja, så jag men tror inte... Men det lövet är nog rätt bra. Ja, så jag tror inte vi ska hålla den... Alltså vi ska ju liksom inte hålla den här. Utan vi ska nog ha lövet som riktmärke. Alltså hur lång är den här? 10 minst va? Bra får sitta va? Sitt. Bra putt, Kalle. Sitt, sitt, sitt. Åh, den är stenhård. Sitt, sitt, sitt. Ah, vad lång den är. Det var ändå ett bra försök. Fan, vad hungrig. Ah, den rullar ju alldeles för långt. Den var för hård, Alex. Jag hade inte klarat av att se den vara kort. Men den är ju pisslång istället. Jag hade kvar driven i kroppen liksom. Nej, sorry. Kör lite då. Kör lite då. Jag var lite för lös, men... Ja, men det är okej. Okay. Det är okej. Okay. Vi tar det in. Så ja! Birdie! Så ja! Gott är det! Fan vad gött. Åh, oh, det är så skönt! Vad händer? Alltså... Ja, det är så gött, Kalle. Första birdie och det är på en par fyra. Men fruktansvärd drive. Nej, den där är... Åh, vad skönt att få sätta den, alltså. Jag har puttat så dåligt fram tills nu. Fan. Den behövde jag, den. Åh! Oh. Den putten alltså. Vi behövde den som lag. Ja, alltså det var så bra det där. Birdie? Du får birdie. Fan, vad gött. Vi ska fylla i den direkt. Åh, oh, birdie! Åh, oh, vad gött. Ah, fan, roligt, vi spelar alltså riktigt bra nu, Kalle. Par fyra, banans... en trea. Ja, vi hade ingen slag där. Men så det är så helt bra. Underbart. Och så tar vi ditt utslag såklart. Det är magiska. Då har jag fyra utslag, du har ett. Vi har gjort fyra par och en birdie på fem hål. Vi ligger bra det till. Det är väldigt bra, tror jag. Vi ska bara fortsätta så här. Glöm inte att tumma upp. Subscriba på kanalen. Ge lite kärlek till Alex. Birdie. Okej, dags för hål nummer 6 nu. En par femma på 455 meter. Lite speciellt hål om man kollar på banguiden. Det lutar hela vägen. Och andra slaget kommer tydligen vara ett blint slag. Så man ser liksom inte. Och så är det en liten klocka vi behöver ringa i. När vi har åkt förbi krönet där uppe. Så det är upp för hela vägen. Men Alex, du börjar, du slår ett järn, så ser vi hur det går. Tumme upp. Nej! Den är med. Där kom den. Den är med. Den är med. Vad ska jag göra, Alex? Jag tycker jag testar, va? Den är ja, med. Kör. Eller? Alltså, det där är 100 meter, Kalle. Ja, men vi ska ändå inte in på två. Om inte jag träffar en bra drive. Så du kan lika ta din. Vi har två slag på oss att slå ett bra järnslag framför. Och kör. Det är inte så långt. Helt rätt. Här har du. Nej, där kom slicen. Har du den? Vi får ta ett kik. Vi får kolla på den. Den är nog lite mycket höger. Alltså. Det var mycket båge på den. Niklas har den. Gott att ha med sig en kameraman. Den ligger i mossan, men... Vi markerar den så har vi en klubblängd. Oj, Alex. Ja, det är ju ändå ett tufft slag. Frågan är, vill du börja? Jag hade typ velat gå upp och kolla också hur det ser ut där. Kan men jag kan göra det. Jag går upp och ställer mig i linjen som du kan gå över. Ska jag ta en drive och markera vart vi får lägga den? Ja, det kan du göra. Ja, det här blir tufft alltså. Hur är det om jag slår där då? Nej, men det är jag inte.
Oj, oj, oj. Alex! Ja? Här! Vad händer om jag går så då? Här över! Ja, en sekund. Jag ska bara se hur jag ska lägga den här bollen. Alltså, det är ju halt här. Jag kan inte stå här. Jag får typ stå här uppe. Ja, jag får flytta den hit faktiskt. Vänta. Jag lägger den där. Jag hör ingen. Nej, ja, herregud. Jag tycker det är svårt att stå och slå på fairway. Står man här. Nej, det är ett tufft slag alltså. Helt ärligt, Kalle. Du borde typ lägga den här alltså. Jag ska kolla, vänta. Stå inte här. Här kan du inte stå. Det är för halt här. Vart är peggen? Där. Där. Om du kan lägga den här. Vänta, jag får bara känna här en gång. Testa att stå där. Jag stod här. Där la jag bollen. I sådana här lägen. Man testas alltså. Man borde ju lösa det här om man spelar på hills annars. Så man ju fan så här överallt. Nej! Den kom ut! Åh, herregud. Det var halt. Herregud. Den kom ut i alla fall. Jag snackar om det. Nej, det är ett tufft läge. Vi har slått två slag. Tur det är en par femma. Vi gör så här då. Börjar du nu? Ja. För nu ligger den ändå så man kan slå ett slag. Ja. Händer alltså. Vad kör du för klubba? 8. Ja. Lugnt och fint. Ja, nu kör vi bara. Okej. Det är lugnt. Alltså grejen är att vi slår ju tredje slaget så att... Kalle, slå en sjua. Slå fram dig. Ska vi göra det? Ja. Nu har ni såg, men Alice kommer ju 10 meter högre. Du är hjälte, kom igen nu! Jag testar en järnsjua. Vad händer? Vad är det som händer? Niklas? Vad är det som händer nu? Ser du inte den? Jo! Ja, bra! Nej, det här är så dåligt. Det här är inte okej. Vi slår vårt fjärde här. Nej, nu får vi skärpa oss. Tog du min boll eller? Nej, jag såg den inte. Jag kollade, jag såg den inte. Okej, Alex. Fjärde slaget nu. Mm. Slår du mot björkarna där, ja, på högersidan, så kommer din komma in vänster. Så rakt över toppen av kullen, rakt fram här skulle jag säga att du ska sitta. Ja, den är safe. Den är mitt i. Den rullar upp på fan, kullen där nu. Ja. Se om jag kommer åt. Ser man flaggan där någonstans? Eller? Ja, man ser den här. Från. Jag ska se om jag kan skjuta på den. Bara. Det är ju medvind också. Fan, kom inte åt den. 182 fick jag, det kan nog vara det. Ja, 175 greenkant, så det stämmer. Hellre höger än vänster. Vänster i vatten, va? Ja. Trädet är mitt i vägen. Går jag höger om det så hoppas att den kommer ner vänster. Jag slår en sexa. Det här hade varit så jävla god räddning. Bra, Kalle. Ja, den är lite kort. Ja, men det är bra slag. Den är okej, va? Ja då. Ingen fullträff, men den är okej. Okay. Den är okej. Okay. Ska vi rädda en bugge då? Ja, eller sänka det... på den. Ja, tufft hål, men vi får lösa något bra bara. Ja, vi har slått 4 slag. Den här är för par då. Flaggan är ju direkt på liksom, så att... Kalle, jag försöker knacka fram den. Ja, gör det. Gör det. Jag skulle säga att det är... Det är jättebra. Sitt! Stanna. Stanna. Ja, lite lång. Lite lång. Ja, vi vill ju vara några meter här nu. Fan, du, jag kör också en liten bumper när jag knackar testa också. Testa det, ja. Lite kortare än min. Exakt. Jag tar en järnia.
Oj, nu kommer regnet. Jävlar, det börjar regna. Ja, jag kör Niklas. Fokus. Den är bra. För lång tror jag. Ha, den tar ju nedförsbacken. Sitt. Stor. Ja, den landade i, den fick framåt studs, vet du. Ja. Lite lång satfläsk. Riktigt putta lång bogeyputt här nu. Det är strul, men skitsamma, vi kan inte göra någonting nu. Nej. Mer än att försöka göra det så bra som möjligt. Du eller jag? Börja du om du vill. En 10 meters putt igen. Lite ner för vänster, va? Vänster till höger. Ja, men det är uppförsbacke. Är det? Ja. Den är så dålig. Synd. Det var ingen bra. Den här ska jag nära, Eli. Markera in där. Bra putt. Kom då. Bra putt. Sitt. Bra putt. Den här för dubbel då. Vi får bara svälja den alltså. Ja, ja, en sjua. Dubbel. Tyvärr. Det är som det är. Men vi har en dubbel, en birdie, resten par. Så att det är som det är. Det får inte hända egentligen. Nej, det får inte hända. Det får inte komma, alltså man ska hålla sig så boogiefri som möjligt och vi gör en dubbel. Ja. Men gör vi inga mer? Nej, det var vårt andra och tredje slag som var riktigt katastrof. Vi trodde att vi låg bättre egentligen. Vi får vara par och birdies nu va? Ja, löser det. Vi löser det Alex, det är lugnt. Vi har spelat fint. Ja. Fram till det här lilla strulet. Ja, det gör inget. Nej. Ja, vi får bara skaka av oss den dubbelbogeyn. Som tur var så hade vi slag på det hålet. Så att det är en netto-bogey i alla fall. Men nu är det hål nummer 7. Ett till hål där vi har slag, index 3 tror jag det var. En par 4 på 355 meter. Också ett sånt här blint hål. Så man ser ju inte riktigt över det här. Men det vi vet är att det är lite dogleg höger och det är ett vattenhinder. Typ 210 meter fram. Men jag börjar nu. Jag testar att slå en järnfemma. Lugnt och fint. Tillbaka in i det nu. Nu kör vi Alex. Kom igen. Så ja, kom då. Kom då. Är det för mycket vänster eller? Är den okej, va? Jag tror att den är bra. Ja. Kör lite då. Ja. Den är uppe. Ja. Den är uppe. Det är nog två i spel i alla fall. Det är två i spel. Vi får ta en kik. Känns som din är absolut. det är den vi tar. Vi får hoppas att den har lagt sig bra. Ja, ja. Vi är med. Vi är med, Kalle. 175 spelas 179. Det är långt kvar alltså. Det var ingen bra träff. Men den är på fairway. Riktigt blött här. Uppför. Nej, nu är vi med. Man måste bara känna på den här. Yeah, that's my horse. Oh yeah, baby. Ja, jag kommer bara försöka, Kalle. Ja. Yeah. Det var blött där, du. Lövbiff. Löv. Nej. Jag ska limma den. Fan, du bär oss nu, Kalle. Nej, jag vet inte. Jo, kom igen nu. Jag ska göra det nu. Jag slår också en femma. Alex, jag kör en järnfyra. Gör det. Gör det du känner dig bekväm. Ja, men jag är hellre lite lång liksom. Det är motvind 180 meter. Vilket slag, Kalle. Vilket slag! Herregud, var är den? Den rullade ner, den landade i greenkant. Och rullade till, var den lite den, kort eller? Det var typ som att den hade backspin. Vilket slag, eller? Jättefint slag. Den bara slag. Stegrat hur att jag bytte till en 4. Jättefint slag. Tack. Oj, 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 det var en del motor för jag kan inte träffa den bättre alltså. Nej, det var ett jättebra slag. Alltså jag trodde att han skulle gå upp. Ja. Alltså det kändes verkligen som det. Hur långt ner rullar den då? Nej, 2 meter. Jag får ta min. Ja, det är tur att det är lite blött och den stannar där då. Ja. Nästan blir knappt. Det ser jag. Ja. Okej. Var den uppe och så rullar ner? Den var uppe och så rullar ner. Ja. Det ser ut. Alltså. För jag trodde den skulle gå rakt mot pinnen alltså. Eller det gjorde den ju, men den blev lite kort då. Dum fråga nu. Får man backspin med en järnfyra? Har vi något nedslag? Alltså, oh my god. Det måste varit riktigt nära då. Här eller? Nej, högre upp här säkert. Skitsamma. Ja, där. Det måste varit den, Alex. Ja. Det är så nära. Men den blir bra, herregud. Det här har vi verkligen
chans på ett bra par eller kanske en otrolig birdie. Det är inte långt alltså, men det är lite uppför på green ser du hela vägen också och sen blir det ju rakt. Så det gör inget om den skulle gå förbi. Hellre lite förbi. Aj, en duff. Skit i det, skaka av det. Ja. Jag tar en 54 grader, Alex. Ja, gör det. Det lutar, green lutar ju vänster också. Sitt! Stanna, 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 stanna. Ah, det blir lite lång. Det har varit fint med en slam dunk där. Bra ändå. Mycket fint. Men lite, lite lång blev den. Ja, men det är bra. Jag har tvungen att ge den chansen alltså. Jättebra. Bra parläge. Här, vi kan lägga dem här. Ah, det var gott att lägga den nära alltså. Den här ska vi läsa, Alex. Det hade varit så skönt med ett par här nu. Ja. En kopp är nog perfekt, tror jag. Ah, det svängde mer. Ja. Det svängde mer. Från andra sidan ser det inte ut som det. Jag tryckte ändå på mer än jag... Åh, oh, det var så gott att få i den här alltså. Markera din då. Lite hårdare. Bra, Kalle. Lite hårdare sätter pengar. Ah. Ja, boogie med slag, det är 2 poäng, men det är synd. Där hade vi en bra parchans alltså. Jag kan inte slå det andra slaget bättre. Ah. Kort på den putten, det får inte vara. Måste gå för det lite mer där. En meter till och vi hade kunnat putta. Det är, ja, exakt. Det är så bra slag. Det är, ja, det är, vi behöver skaka av oss de här, Kalle. Ja, exakt. Nu får det vara bra med blåa grejer. Nu är det birdies och par resten. Ja. Det löser vi. Lite slarv de 2 senaste hålen. Vi får bara skaka av oss det. Vi är med fortfarande i matchen alltså. Hål nummer 8 nu. En par 3 på 110 meter. Spelas 102 meter ut i flagg. Alex, du börjar. Vad tänker du, en 54? 54. Ja, det borde vara lite medvind här för att vi slår tillbaka igen liksom mot förra hålet. Det var ju ganska mycket motvind där, så att ja. Testa. Hio. Kör vi. Ja, lite vänster. Ja, rätt mycket vänster. Det är syndigt bra. Lite för mycket vänster. Ja, den är ute i ruffen. Längden är rätt bra tror jag. Men den är för mycket vänster. Ja, den är för mycket vänster. Men jag tror jag också får testa en 54 alltså. 102 meter och medvind. Jag kör också en 54. Kalle? Ja? Jag tror tyvärr min är borta nästan. Ja, det kan vara så. Nej, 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 nej! Nej! Vi får hoppas att din har klarat sig. Ska vi, det är röda pinnar där också. Ja, det är rött annars, ja. Oh my god, 100 meter. Det är inte sant. Med, man tar i som man skiter ner sig. Vi behöver varmkorv. Varmkorv. Vi är här för korven. Nej, alltså. Jag toppar en 700 meter. Nej, vad jag ville mycket där alltså. Ja. Frågan är om man istället ska ta en längre klubba och bara ta det lugnt liksom. Men man vill ju limma. Vilket haveri vi håller på med nu. Hoppas vi hittar bollen i alla fall. Alltså, om din lever så kan vi fortfarande... Oj. Kan vi fortfarande rädda ett par. Ja. Ligg här då. Ställa. Oh, då, den kommer ligga här. Längre fram. Åh, oh, där är den. Där är den. Oj, oj. Ja, men det är ändå skönt. Åh, oh, den är med. Din gick nog hela vägen förbi, va? Ja, ja, den var ju stenhård. Så här får man inte göra. På 100 meter. Eller det... Ja, men vi fokuserar på det här nu. Det är okej. Okay. Ja, det är rätt, det är rätt. Alltså, vi får bara släppa det. Vi får bara steppa upp. Du, vi har faktiskt ganska bra... Alltså, det är inte så illa. Nej, du. Vi kan lösa ett... Vill du börja, eller? Ja, jag tror ju det är bättre, men... Ja, men gör det. Stanna. Eller ta flagg. Oj, den studsar i hålet, va? Ja, det var ju... Den studsar i hålet, va? Nej, det gör jag. Okej. Jag tar en 54. Var är korven? Det här är så dåligt alltså, jag skäms. Vilken ska vi ta, Alex? Min typ, eller? Så den är där borta, är ganska nära, kolla. Ja, men det är nedförsläge. Du får välja. Här har vi lite uppför hela vägen. Vi tar din. Vi tar din, jag tar ut den. Vilken klubba vill du ha? Ja, ta med putten till mig. Ska du putta? Ja. Bra. Det här är inte bra. Men vi har skoj. Jo, men Kalle, jag tror nästan du också kan putta här. Kolla. Ja, men börja du. Börja du.
Det är så bra, Alex. Kör. Jättebra. Ah. Din eller? Ja. Ja, en till boogie. Det är som det är. Vi fortsätter. Tumme upp. Tack för att ni fortfarande kollar. Ja, ni får vara välkomna till NQs hål. Ja, gett. Det är 141 meter från där vi står. Ja. Det finns en tävling på det här hålet också. Ja. Som är nu, så är det, man swishar 100 kronor. Ja. Så är det 50-50. Just nu är det 2000 spänn i den som kommer närmast hål. Det måste vara topp 4. Topp 5 är 4 meter från hål. Okej. Okay. 50 kronor går till ungdomsverksamheten. 50 ja. 50 kronor går till vinnaren då. Ja, okej. Okay. Ja. Och vinner man över oss, ja, så går våra chefer in med lika mycket pengar. Ja, okej. Okay. Spännande. Ja. Det får vi vara med på. Så får ni vara med och då får ni välja vem av oss ni möter. Okej. Okay. Ja. Ja. Vad har vi för mått? 141 meter till flaggan. Medvind, va? Är det motvind? Ja, det är motvind. Lite ja. Mot borde det vara, va? Ja. Vad har vi? Hål 8, va? Hål 9. Hål 9 är det nu, ja. 140, vad sa du? 141, hål 9. Okej. Okay. Ja, men vi kör. Ja, vi kör. Då tar jag nog en sjuare. Ja, om det är mot. Men du, det är medvind alltså. Kolla flaggan. Men det måste vara mot. Det var det ju innan. Det blåser på min rygg nu alltså. Men ska jag en sjuare? Ja, om det är mot är det nog bra. Fast det är nerför, Kalle. Ja, men 141 mot. Nej, alltså jag tar en 8. Alltså. Ja, gör det. Jag kör också det, tror jag. Missar man grin så har man en iskrapa. Träffar man grin så har man vattenmaska. Ja, okej. Okay. Ah! Kalle! Nej, det är tufft nu. Ja, nu har jag det tufft. Hålla en sån, eftersom du missar. Iskrapa. Iskrapa. Perfekt, tack. Okej, okay. Nu kör vi, Alex. 141, jag testar en 8. Nu kommer ösregnet också. Bra tryck! Ah, vinden tar den. Nej, vad den fångas! Kör! En skrapa där också. Hur ser det ut där nere? Det är vatten eller? Nej, det är helt det är lugnt. Ja. Vi har en bunk vänster om grin bara. Fan, den här blir ett pissemöt. Det här var ju en lätt tävling för er. Ja, den blev okej den här missen ändå. Har en liten uppförs. Liten god pitch inne här, tror jag. 15 meter kanske, lite mer. Så som det rinner ner för att det blir nedförsbacke efter flaggan. Men jag tänker nog att jag tar en 9. Ja. Och knackar in. Jag tog också en 9. Nej, sitt. Sitt, Kalle. Sitt. Vänta. Nej, det är inte bra alltså. Det gör du bättre, Alex. Alldeles för dåligt. Tappat lite fokus in i matchen nu. Den är bättre. Sitt. Ta i flaggan. Stanna. Sitt. Det är som backe här. Det är en tuff parputt här nu alltså. Vi är taskiga mot oss själva. Det är inte bra. Men vi får försöka skärpa oss alltså. Den här för par upp för hela vägen kommer gå lite åt höger. Nej, där viker den mycket. Sitt. Varför? Sitt. Jag fick chansen. Jäklar vad den vek sista metern. Ja. Håll upp den lite till då. Oj. Oj. Det är synd. Vi behöver ju en korv. Nej, alltså. Vi är... Nej, kom igen nu. Fan, kom igen nu. Kalle. Det här är inte bra. Du, alltså. Den här för boogie. Sen får vi bara skaka av oss första 9. Ja. Eller sista 4 hålen i alla fall. Bra. Ja, boogie. 9 hål spelade, en birdie, 3 bogeys, en dubbel, resten par. Vi lever den, nu kör vi. Nu är vi på det igen, 9 spelade. Nu kör vi micken istället så det blir lite annorlunda ljud, men det är fortfarande bra. Hål nummer 10, en par 4 på 290 meter. Stort vattenhinder, typ 215 meter fram på högersidan. Så att, det går inte att gå så aggressivt här. Men i övrigt så, nu matar vi på sista 9 hålen, vi kommer inte hålla tillbaka. Kom in då. Den är med. Den ligger mask. Mask. Yes. Så ja. Äntligen. Där är den. Mitt i, va? Ja. Där ja. Perfekt. Bra, Kalle. Bra, Kalle. Nu kör vi. Mycket bra.
Okej, håll nummer 10. Den ligger mitt i gurkan. Vi har fått 10 svar sin vattenslang. Ja, vatten var. Nej, det var en bra korv. Ja. Åh, vad bra den ligger. Vi får ta din. Vi får ta min, ja. Status säger att vi har tagit två av Alex. Vi har tagit två av Alex utslag och 7 av mina. Så att vi behöver hitta 4 till på Alex sista 9 här. Men det är inga konstigheter. Oh, vi har slag på det här hålet. Index 8. Nu snackar vi. Vi har inte långt in. Den ligger jättebra. Kom igen nu. 139 spelas 142. Nu knyter vi skorna. Vi ska brottas. Åh, kom in mer. Kom in då. Ah, den är så mycket högre. Ett bra slag. Okej, okay, den är utanför green på högersidan där. Ja. Nej, den är för mycket höger. Det är så synd. Den ligger så bra. Ja, de är med i alla fall. Kör vi. Vi krigar på. Ja, men det är väl det man gör igår för, eller? Säger de. Okej, där är en och där är två. Tror vi tar den som är längst bort där, va? Mot trädet där. Nej, vi körde in. Här kippar du, eller? Ja, ja. Det är mycket bättre alltså. Vi har en stor kulle här vi ska upp för. Oj. Kom. Så ja! Fan vad gött. Du hade ja, den. Vi behövde den. Gott, Alex. Bra. Fan vad gött. Jag slagar också. 3 poäng. Snyggt. Riktigt bra. Kör vi. Fan vad skönt, Alex. Här har vi en par 4 på 240 meter. Den är ju drivable. Handicap 16. Vi kör. Vi har ingenting att... Men ska vi... Ska jag också slå drive? Ja, ska du. Det är dags. Okej, är det dags? Ja. Lite skajad. Väldigt, skulle jag säga. Men den är med där. Den är med där. Det blir en layup. Ja, lite. Jag kör också drive, nu kör vi. Din är med. Ja, det tror jag. Ja. Kom igen då. Kör! Var rätt då. Den är på green va? Den får du putta tillbaks. Är den för lång? Den är lite förbi pinnen som jag ska uppfatta det härifrån. Alltså den gick, jag skulle säga att den gick... Den är helt sjukt bra. Den är väldigt bra. Tack. Vad händer på de här Kalle. Porfyrerna? Yeah. Är den för lång? Jag träffade den så bra alltså. Vad händer? Den är helt sjuk. Hörde du den goa träffen eller? Ja, den lät så jävla gött. Den var högt du. Men 240. Ligg bra då, snälla. Åh, var är den? Ja! Kolla! Okay. Den är så nära pin! Åh jävlar. Vad är det för drive? Flaggan är ju längst bak, den är 250. Vi ska sätta den här. Kolla den igel! Jag landar ut, ser du? Ja, men kolla det nedslaget. Ja. Vad är det för drive? Åh jävlar. Du skämtar, den har ju rullat förbi där. Vad händer? Det är igelputt. Oh, det är en bra igelpass. Gud. Det är så skönt att jag får göra det här på kanalen och visa folk att jag kan slå raka drives ibland. Två nu. Två ja. Drivar på green på 2 par 4. Det är inga superlånga men ändå 2.35 och den här 2.40 till mitten var det ju. Så det är, herregud. Kul alltså. Otroligt. Ja, den är otrolig. Alltså jag gick i linje över träden så vek den in lite hit mot. Alltså den var bra hela vägen. Den här ska jag i, Alex. Kom igen nu. Fokus nu. Den är ju rätt. Den var i. Jag sa att den var i. Den var i. Kall, den var i. Den var i. Den var i. Jag får göra en igel där. Den gick av en kort innan. Birdie i alla fall. Är klar. Alex, i med den nu. Fint att få göra det ihop. Jag drog i den nu. Jag har markerat det så att så sa de att man fick göra. Så det var bra. Ah, det är så synd. Det är så nära igel. Men det är en bra birdie. Det är en jättebra birdie. Så nära. Vad kul det hade varit med en igel alltså. Jag trodde min var i.
Jag trodde min putt var i. Den typ rullade över kanten. Min var lite för rakt på där. Ah, synd alltså. Vi har birdie. Ja, vi har birdie. Riktigt bra. Riktigt bra start på sista nio. Börja med ett par på tian och nu en birdie på elvan. Synd, så nära igel alltså. Men kul hål. Hål nummer 12 nu. Riktigt kort par trea. 98 meter spelas det. Står 110, men flaggan står lite kort. Så att Alex är först ut. Du slår en 56, va? 54? Ja. King. Flyg. Kom in då. Flyg. Flyg. Åh, bra längd. Synd att den fastnar på kanten där. Det är så nära att den är uppe där. Ja. Men längdmässigt var det ju... Ja. Ja. Kom igen nu, Kalle. Nej. Alltså. Du ville mycket där, det är fint. Det, jag blir så men du, vet vad? Vi behövde ändå ta ett av mina saker. Alltså, ja, vad gör vi på de här 100 meter? Nej, alltså, jag får absolut inte göra så här. Alltså. Nej, men vi tar min. Det är lugnt. Limma green med drive på 240. Kan inte träffa på 98 meter. 40 meter kom det. Good vibes. Good vibes only. In the hole, Tiger. Ja, lite kort där. Den... Ja, men det är inte dumt. Putta. Den dog där. Det var ju pisset. Vi ska härifrån med ett par. Allt annat är oacceptabelt. That's my fan vad skönt. That's my horse. Fan vad snyggt. Par, birdie par. Bra Alex. Det var gott par faktiskt. Där alltså. Hade jag varit tvungen att välja någon på de avstånden. Fan vad gott. Om det handlade om mitt liv. Hade jag tatt Alex. Han snackar så mycket skit. Det här är så bra. Okej, hål nummer 13 nu. Par 4 på 310 meter. Här har vi slag. Alex börjar, han slår drive. Stabil start ändå på sista nio. Vi kör. Men har ni hört talat om... Åh, det är så bra slag. Håll, håll. Alltså den kan vara med. Det kan vara med. Ja, det var bra tryck på den alltså. Ja. Jag tror den kan vara med, Alex. Wow. Flyg. Den är riktigt bra. Ja, det är bra. Bra, tack. Bra, Kalle. Var det mitt i, Kalle, eller? Ja, jag tror det. Jävlar. Äntligen. Ja, 108. 108 spelas 110. Vi tar Alex boll nu för... Än så länge har vi 3 av hans utslag vid pol 13, så den ligger helt okej här. 110 meter till flaggan, vi är ruffen. Ner, lite lång va? Där. Ja, ah, den är bra. Det är bra. Lite lång bara, men den är på green, det är bra. Ah, jävlar, kör din peggen i höft. Vad slår du? Jag slår 50 grader. Det är nog helt rätt, vänta, jag ska bara ta. Var rätt klubba då, snälla. Den är rakt mot pin. Åh! Oh, jag träffar flaggan! Du träffar flaggan! Nej! Så var den studsade iväg. Jag träffar flaggan! Du träffar fan flaggan! Oh. Jag orkar inte. Alltså, tänk om det hade blivit en slam dunk. Den var rakt på flaggan. Det var bra. Andra gången. Den var hög alltså. Den bara släppte vänster direkt. Oh. Jag tänkte bara, den är rakt på pin, sa jag. Och sen så bara, boom! Fan, det är andra gången jag kan nu. Slå ett bättre slag alltså. Det var ett sjukt bra slag. Den är på väg rakt ner. Men också ner. Att den bara stack till vänster. Det fick stenhård studs. Nej, ja där. Ja, men det är okej. Okay. Jo, men alltså. Det hade blivit så jävla mycket bättre. Såg ni den? Nej, det är inte sant. Det kunde vara värre. Den tog rätt högt. Den är bra. Den är kvar. Den kunde blivit lång eller? Ja, men den kunde ju stuckit var som helst. Men fint upp. Alltså, fy fan. Jag bara, den är rakt på pin och sen, doin. Ja, precis, men den måste ta högt upp på. Men ja, den tog högt upp. Den tog högt upp, ja. Fan, vad kul att ni stod där. Man hör så här, klong. Ja, det var stenhård träff alltså. Ja, den har slått ner här då, eller? Ja. Det tog ju, alltså hela flaggan böjde sig typ. Ja. Ner här. Men vi tar in då. Ja, det är en birdie putt i alla fall. Det är... Fick. Eller gå. Åh, bra putt.
Bra putt. Oj. Ska jag lägga i den eller? Ja, gör det. Par. Ja, bra. Den är bra, Kalle. Kör. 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 Ja! Såja! Såja, vilken birdie! Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Så jävla gött. Det är otroligt ju. Där uppe står värdarna också. Det är publik. Fan, vad gött. Vad är det som händer? Snyggt. Flaggträff och sen går den i. Vad är det för sista ni? Två birdies. Jag spelar bra nu. Jag har spelat 9, 10, 11, 12, 13. Ja, vad fan. Jag har två birdies resten. Fan, vad den där birding heller. Åh, den bara trillar i den sista. Så bra. Så gött. Det här är ju hål 14 och det har de ju lagt direkt efter hål 13. Så det är väldigt strategiskt och bra. Ja. Är rätt så tuff på femma. Okay. Tanken när man byggde hålet är att man slår rakt ut 170 meter ungefär. Ja. Sen är det dogleg 90 grader till höger. Det gillar vi. Och där har man väl kanske en 300 meter kvar till green. Oj. Vatten till vänster, vatten innan green som man ska spela över. Aha. Men om ni följer med så ska ni få linjen. Ja. Om man ska gå för det. Nej, men om man ska liksom frusta istället för att bara spela sig rakt ut. Aha. Så träet som är lite krokigt högst upp. Ja. Över den eller precis höger om den. Ja. Och bara brusha på järnet liksom. Vad behöver man med karra för då? 200 eller? Ja, med 2,35 kanske eller någonting. Ja, 2,30 behöver man nog ha. Ska du och så bara be till golfgudarna att han är med. Men vi ska båda slå driver. Ja, det gör vi. Ja. Vi kommer till det fina numret. Man kan köpa sitt utslag här. Aha. Det kostar 50 kronor. Av dig va? Nej. Den är, bollen är redan placerad och klar framme. Så menar du? Men pengarna går till juniorverksamheten. Ja. Så det är 100 kronor per lag. Ja. Man köper innan, men ni får ju slå för att få ännu bättre resultat än vad den bollen är. Ja, den ligger på fairway, den är 170 meter kort green. Oj. Så ni slår alltså andra slaget 170 meter kort green. Ja, men då köper vi den. Men vi slår ju ändå. Men vi slår. Ja. Ja. Helt rätt. Det är klart att vi köper den. Mycket snyggt. Snyggt. Över den lilla böjda där. Yes. Den är för mycket va? Smäll. Jag ingen aning. Den är för mycket höger. Jag tror inte den är för mycket höger, men kanske lite kort att den tog i de där sista träden. Ah, okay. Men det var en bra linje. Jag tror att den fan, jag gled. Ja, det bra slag, Kalle. Stig. Jo. Så ja. Sitt. Sitt. Nej, det är nästa grej. Ja, det är bra. Vi har ju en i spel ändå. Om det här är min så är det en riktigt bra drive. Ding. Oj, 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 oj. Men vi får lägga oss där för vi har betalat 100 spänn. Men den här är jag nöjd med. Jättebra. Den här ska du vara nöjd med. Var femma. Men då, hur är vems utslag då? Då blir det, ja just det. Ja men då blir det ju Kines utslag. Ni får välja. Vi tar mitt utslag då. Ja. Jag får slå en sexa. Du slår en sexa, alltså det är ju 170 till flaggan. Så du behöver inte karra 170, du kan ju karra 155. Fan det är kul nu. Nu rullar det på, riktigt bra sista nio. Det var ett litet haveri i mitten där, men det skakar vi av oss. Du tog vänster, den klarar sig nog. Ja, men det är för jävla dåligt. Kör! Rätt längd då. Kör, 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 kör över. Är det vatten eller? Den var inte så bra träffad, den kanske är lite kort eller? Jag tror den gick över vattnet men... Det kan vara att den där, där! Ja då! Såja! Gott! Kolla, här ligger den lille. En lille tjure vet du? Igelchip. Ja. Igelchip! Jag tar en pitch. Tror jag, och knackar upp. Det är bra, Kalle. Rått är det. Den för birdie då? Ja. Så ja, så ja. Kör! Kör! Det är så lite som saknas. Det är så bra för birdie! Gott! Fan vad gött! Det är så gott! Fan vad gött! Tumma upp videon, ge oss lite kärlek. Nu är det bra golf oj, alltså. Oj, oj. Jag har precis köpt en drive, fast min var ju där typ. Ja. Men, det är så skönt, vad kul! Jag trodde vi skulle ännu längre ner i mörkret och grottan där när vi tappade. Och nu är det bara par och birdies. Fan vad kul. Ja, nu är det kul alltså. Nu är det dags för hål nummer 15. En par trea, 145 meter. Nerför, så det spelas 140. Alex börjar, det är lite medvind.
Så var jag. Mitt på green, perfekt Alex. Åh, vad gött. Jag missade faktiskt en nia. Ja, för du såg ju att du träffade lite tjockt va? Lite... Men där är fan vad gött. Jättebra, den är mitt på green. Ja, i så fall. Men visst var det inte en... Nej. Hade jag träffat den bra hade den varit lång alltså. Ja. Det blir bra. Gå lite högre där. Men bra, den är bra. Jag tror det. Ja, fint. Vi ligger bredvid varandra. Ja, båda ligger bra. Ja, gött. Bra. Snyggt, gubbe. Bra träff. Det är bra birdie-läge alltså. Du var snyggt. Ja, vi tar din. Det är skönt att städa av så är vi färdiga med våra utslag. Ja, alltså jag tycker det. För att... Ja, det, men det är det. Då kan båda nästan lite gå före på... Ja, ja. Ta flaggan. Kom då! Den är rakt, den är lite hård. Den är rakt, men den studsar över. Du, det var spikrak. Bra putt. Tack. Bra putt, Kalle. Tack. Paret ska vi kunna städa av i alla fall. Ja. Så ja. Gott par. Par. Bra. Skönt. Oh. Snyggt. Bra gubbe. Bara par och birdie sista nio. Ja, det är gott. Fint. Vad har vi här då? Ja, vi har lite specialhål här. En hole-in-one-tävling. Ja. Så om du vill vara med på den kan man bara swisha 10 kronor till Bris. Ja. Och sen vara med på den. Och vinna och få ett presentkort på Arctic Travel eller golfturen. Eller bara kattel. Ja. På 10 000. Så det är... Oj. Det är ett bra pris, men det är inte... Nej, det är klart vi är med. Ja. En till par trea nu. 128, men spelas 132. Så det är till kort hål. Upp för då, såklart. Alex, vill du ge hio först, eller? Ja, men jag kan börja. Ja. Kom in då. Ja, ah, lite kort också. Du ser lite gott då. Ja, ah, det var ingen bra träff. Jo. Men var det? Den är bra längd, tror jag. Ja, fan lång. Ja, den är nog bra längd, tror jag. Upp vid kullen. Så ja, kör. Kom höger lite då. Lite då. Håller sig rakt där. Ja, bra slag. Nej! Är det lite lång, tror jag? Studsen också. Ja. Var den över eller? Ja, den kan vara för lång alltså. På... Ja. Det var en bra smäll, men... Ja, det var ett fint slag var det. Tack, men jag tror fan den är lite... Jag tror din kan vara bättre alltså. Jag vill se hur den... Jag vet inte hur det ser ut där bakom. Min var fullträffad alltså, den är, då ska jag stå pitch. Ja, jag tror din är bra alltså. Ja, där. Jo. Ja, ja. Den är härlig jag gett. Min är för lång. Ja, jag kör med nian då. För birdie, det har varit en otrolig birdie det här. Den går i. Så ja. Oui. Sitt, där är det så långt. Ja, det är den. Men den är bra. Den är bra. I då. Det är så nära. Okej. Fan, jag trodde den skulle ta på flagg. Den fick faktiskt chansen alltså. Den gick mot och så svängde den precis innan. Mm. Kör. Åh. Nej. Håller den för mycket höger. Ja, bogey tyvärr. Vad är det med de här synd. Par treorna? Vi har någon par tre grej alltså som är stökig. Ja, det är synd. Vi gör det bra på de par treorna. Ja. Det är kort också. Det är ändå... Det är så dåligt. Man ändå, men det som är synd här är att man slår ju fel... Jag slår ju fel klubba. För jag kan inte slå ett bättre slag och så är den över hela skiten. Mm. Så det är synd. Straffas man lite, men vi ska kunna knacka in här och sänka där. Men den här knacken är ju... Det måste vi lösa bättre, tyvärr. Ja, jag kör drive. Lite mycket höger. Ja, det är lite för mycket höger tror jag. Vi får se. Den är nog med ändå va? Jag hoppas det. Det kan vara lite mycket höger. Så ja. Kör igenom där. Så ja. Ja, där studsar den. Fan vad bra Alex. Riktigt bra. Snyggt. Bra. Bunker 117. Till framkant. 134 till flaggan. Spelar 137. Jag tror jag ska slå en nia då. Om jag slår den som jag gjorde på förra så är det bra längd. Ja, kan jag slå en åtta? Ja, det är det. Tror du det är rätt eller? Ja, det kan det nog vara. Vad bra slag. Åh, den är fin. Var rätt klubba då?
Jag hörde green träffa. Det var en flaggträff tror jag. Jag hörde också flaggträff. Det var flaggträff. Skojade. Det var flaggträff. Jag tyckte också jag hörde det. Du skämtar med jag hörde green träff, sa du. Det small. Nej, det, ja, det small ju. Det gjorde det va? Ja, det är ja. Flaggträff Alex. Säg att det, du, tänk på att du har slamdunkat. Jag slår en 9. Ja, ah, det där var fan. Det var bra slag. Bra, du är på flaggan. Kanske fan det är bra. Den är också jättebra. Åh, den är rakt på också. Den är jättebra. Är det för lång eller? Nej. Ja, det är två kanonslag. Jävlar fint. Nu fan, är det bra kul. Golf alltså. Roligt. Nej, kolla. Du träffar flaggan. Den är på flaggan. Det är två stycken där på pinnen. Båda limma. Vilka slag! Alex, du gick på flagg! Fy fan, vad sjukt. Jävla gubba. Birdie putt. Så, den här ska i. Den här ska i. Vilket slag, Alex. Alex tog i flaggan. Vi hörde smällen. Slått ner här och stannat här. Det är helt otroligt. Och Kalle ligger där. Och där ligger min. Det är två riktigt bra slag. Ja, det är monster. Fan att de aldrig går i. Ja. Men Kalle, birdie puttarna går i. Alltså, den här ska i. Ja, den går lite vänster. Synd, du gick för det, jag gillar det. Den kommer höger där. Det är så den dålig putt! Fan. Par i alla fall, 3 poäng. Där måste vi ha birdie egentligen. De otroliga. Alex otroliga flaggträff. Våra inspel är fina. Ja. Ja, fan, rolig runda hittills alltså. Riktigt roligt. Det är bara ett hål kvar. En till par 4. Kalle, vi hade slag här. Ja, 3 poäng. Så vi hade behövt en birdie egentligen. Yes, sista hålet. Det hade varit fint att avsluta med något bra nu, Alex. En par 4, 325 meter säger din klocka, va? Mm. Ja, spikrak. Det är vatten där framme. Man behöver slå över 195 meter för att gå över vattnet. Vi håller lite tillbaka nu på sista. Vi båda slår drive. Alex startar. Tumma upp videon, subscribe på kanalen. Nu kör vi. Skämtar du eller? Jävlar. Det är en draw, Alex. Den är, den är bra. Och jag såg den. Åh jävlar, den gick förbi. Ja. Den är hur bra som helst. Jag sparade det bästa till sist, vet du. Det där var en draw. Nej, alltså den gick över krönet. Ja, den är hur bra som helst. Fan vad gött. Ja, jag följer efter dig då. Nej, bra slag, Alex. Ja, vad gött. Okej, ska jag kötta nu? Ja. Din är ju riktigt bra. Greppar ner. Jag kör longest drive nu. Oj. Kom in då. Den är alldeles för mycket vänster. Satan. Bra träffar nu. Ja, det är lång. Där studsar jag. Ja, men din är mega bra Alex i linje. Ja. Jag fick en riktigt bra smäll jag tog i där alltså. Den var rak, fast rak vänster. Mm. Pullad. Det var vatten sa du på. Nej, du lyssnar ju bara på dig. Du måste röra med vem. Jag trodde mer att det gick en slinga. Jag kollar ju inte. Här är jag. Här är din. Oj, oj, oj. Ja, det är gött. Här ligger vi faktiskt. Där har någon drivat. Oj. Åh, oh, herregud. Ja, där ja. Ja, vi tar en drive. Nu, kolla ditt nedslag. Vi tar en 220 meter. Han har ju drivat, det är 270 dit. Det där var en monster drive du slog. Men det är upp för hela vägen, det är därför. Kolla, du har ju dött. Ja, men hans där då. Ja, men vi ligger gött här. 110, exakt. Flaggan ser ut att vara riktigt långt bak. Oj, kör. Ah, jävlar. Kalle, den är bra. Ja, men där var jag djupt. Mycket fint. Det är bra, men det gjorde ont. Kolla den. Men, kolla den oxfilén. Ska jag slå? Kolla den torvan, Alex. Ja, det är sjukt. Alltså. Ah. Du hade rätt. Du får köra lite där. Skulle du surfa en pitch? Ja. Det var blött också. Vi kan sänka min. Let's go, boys. Fan, min gjorde riktigt ont i handleden alltså, eller handen. Du hade rätt i det här. Ja, det är den. Jag har en birdie-chans, Alex. Längden var ju bra. Nu går vi för det, Alex. Nerför och sen uppför. En liten grop här innan. Vill du ta flaggan? Jag vill att du sänker den. Ja, den är bra. Okej Alex, det är bara att gå för det. Den här paret har vi. Oj. Du gick för det, jag gillar det. Alltså. Ja, kort var det inte i alla fall.
Vill du dra i sista som gäst på kanalen? Ja, så får jag det. Det får du göra. Sista paret för att avsluta en riktigt fin sista nio och en rolig runda. Vi får se. Come on. Nej. Fan. Nej, jag får köra då. Jag satt jättebra på ytan idag och så missade jag den. Vad fan händer? Tänk om du missar. Ja, dra i den, dra i den, dra i den. Fan, nu blir det press på mig. Jag ler dig den sista. Ja, det var så fint avslut, var det? Okej, för par. Det är lurigt. Nej, bra lirat. Riktigt bra lirat. Ja, bra Niklas. Snyggt. Bra Niklas. Snyggt. Bra krigat. Jag tycker ändå vi hade en fin runda, Alex, bortsett från dubben och några bogis. Men i det stora hela, riktigt rolig och fin runda. Mycket bra golf också. Stort tack igen till golfturen. Som sagt, ska ni åka på en golfresa, fundera på att göra det, så kontakta dem så hjälper de er. De är riktigt bra. Och även stort tack till Borås GK. Jag kan rekommendera den här banan. Nu har jag bara spelat södra. Jättefin. Norra ska också vara superfin, så den får vi testa någon gång. Tumme upp videon, subscribe på kanalen.